Hej allesammans! Hej! Kolla hej, vad hej. Många vi är, kolla vad många vi är. Uh-huh. Vi har... Nej! Där har vi Anna och där har vi Mattias som lite extra gäster idag. Vilka kort, Anna, vem är du? Anna heter jag, från Uppsala. Går webbprogrammerare andra året. Och Mattias? Går också webbprogrammerare andra året och bor i Umeå. Ah, så där. Det, jag visste jag knappt att du gjorde, Mattias. Fy på mig där. Anledningen till att ni är med idag är ju att den här projektkursen som vi kör just nu, den läste ju ni förra året. Så att ni ska få dela med er lite av era erfarenheter. Berätta kanske lite kort vad ni gjorde för någonting och lite sådär. Kanske om ni har några tips till dem som läser kursen nu, vad man kanske bör tänka på. Så tror jag att många skulle ta emot det tacksamt. John, välkommen också. Jaha, tacka. Jag glömmer nästan alltid dig. Ja, nej, jag är alltid med här. Ja, precis. Har vanan inne nu. Ja. Det är en handledarlös vecka. Handledningsmöteslös vecka. Det här. Ja. Vi kommer igång med handledarmötena först nästa vecka. Och nu har vi fått ihop gruppindelningar och annat. Jag ska inte klicka på den och insåg jag, för då kommer alla era namn upp som läser kursen och det kanske ja. Inte är så snyggt. Men om ni går in under gruppindelning här i alla fall, så kommer ni att se vilka grupper ni tillhör när respektive grupp har sin handledning och så vidare. Så då kan ni titta vilka tider ni har där och vem som handleder. Och det är David och det är Sheriff som kommer att handleda er. Och ja, Anna och Mattias, ni hade David och Sheriff i förra kursen, va? Eller? Yes. Ja. Och det funkade väl bra, hoppas jag. Ja. Ja, då. Ja, det tror jag. De verkar väldigt peppade, så de tycker det ska bli skitkul det här. Mm. Så det kommer nog bli alldeles utmärkt, tror jag. Ja, och så var det två grupper som drog den där nitlåten. Ja, precis. Fick då, med John. Ja, men sånt är livet. Mm, precis. Mm. Ska vi gå rakt på sak? Anna, kan du berätta lite? Vad gjorde du förra året i ditt projekt? Jag gjorde en annonssajt för gratis annonser. Så där människor kunde lägga in saker som de ville ge bort och andra kunde hitta. Mm. Hitta saker som de letar efter. Och det gjorde du i Node, va? Ja. Eller? Ja. Jag använde hela den här min-stacken med Mongo, Express, Angular och Node. Mm. Och det var en ny teknik för dig då, va? Ja, helt ny. Allt var nytt. Mm. Mm. Och det kan vara viktigt att tänka på, för att alla som läser nu, de har ju egentligen kört det från dag ett då, att vi har liksom kört Node och så. Men du vågade det ändå liksom på att bara kasta det ut. Och för att jag har pratat med en del som har varit lite nervösa. Åh, vågar jag mig på att testa någonting nytt? Eller ska jag gå på det säkra spåret? Men du körde, och det var ju mer som var nytt. För det var lite Raspberry Pi och grejer. Ja, precis. Jo, ja, allt var nytt. Helt, helt nytt. Och det var väl lite överväldigande bitvis. Men jag valde det som jag tyckte verkade kul. Mm. Rakt av. Och är det något du ångrar nu eller kände att nej. Oj, det hade varit... Nej, nej, jag tyckte det var ett bra beslut. Mm. Jag tror man ska gå på det som man är intresserad av. Ja, precis. Ja. Tycker är kul framförallt. Mm. Och på tal om att tycka är kul, Mattias, du gillar väl också lite Node eller hela min stacken? Eller hur, vad gjorde du i ditt projekt? Jag gjorde en React-app. Så det var JavaScript, men ingen server alls, faktiskt. Jag byggde en... Hur förklarade jag det? En så här, bygg din egen historiebyggare. Lite svårt förklarat, men i alla fall, ja. En React-app. Men istället för att bygga min egen backend så använde jag Firebase. Mm. Som var väldigt lättarbetat. Så. Mm. Ja. Mm. Och hur tyckte ni det? Alltså, vi har ju tryckt mycket på, och Tobias har tryckt på det här att komma igång och koda tidigt och vara med från början och sådär. Hur upplevde ni det, kursen som sådan? Kom ni in rätt i det, eller hur? Ja, jag tror väl att alltså, det kanske var i början var det väl mycket att man lade tid på att lära sig nya tekniker och kanske inte kodade just på... Det projektet man ville
få klart. Liksom. Men det är, jag tror att det är viktigt att börja koda. Även om det bara är liksom att bygga en to-do-app för att förstå var, hur saker fungerar. Liksom. Mm. Jo, så var det nog för mig också. Jag gjorde mycket tutorials och famlade lite i början. Så där. Ja, försökte lära mig teknikerna. Och sen så efter ett tag så tycker jag om man har en idé vad man gör. Eller vad man ska göra så hittar man nog idéer från tutorialsarna. Som, ja, men det här skulle man faktiskt kunna använda. Mm. Så att det vävs ihop lite grann sen. Och det ska man inte vara så rädd för heller i början och bara testa, tror jag. Lite förutsättningslöst och se om man... vi har ju pratat mycket om det, och eliminera riskerna i början, att bara se att du får ihop det. För jag vet, du var ganska tidigt ute, Anna, med just med Raspberry Pi och sådär, och få det att rulla på den, har jag för mig. Och det tog du tag i ganska tidigt. Jo, jag för mig. Jag köpte den första veckan i kursen och började med den, för jag hade aldrig hållit på med det innan. Nej. Alls. Men det funkade bra. Den har legat och vilat dock sen dess. Fast nu... ja, men nu har jag startat den igen faktiskt. Ja, skoj. Var det något här i början, om man tittar i första delen av projektet, som ni skulle vilja ändra på, om ni hade kunnat gå tillbaka med den erfarenheten ni har nu, eller något liksom extra tips ni vill ge till studenterna som läser de här projektkursen nu? Det är väldigt svårt att säga, tycker jag. Det känns väl alltid som att man första veckorna gör mycket onödigt och inte vet vad det är som kommer att vara svårt, men det är väl hela därför man jobbar iterativt liksom. Men det är väl just det, att inte vara så rädd utan bara göra massa saker. Men börja liksom koda och börja leka med tekniker som man använt, som man ska använda. Ja, jag tror också. Ja, det är svårt att säga i efterhand, men jag tror man skulle då, det skulle nog se annorlunda ut om man gjorde den nu. Mm. Hann ni så långt som ni hade planerat från början? För ni fick ju göra den här visionen också. Alltså man, och vi har väl sagt till att alltså, sätt målet högt. Liksom. Hur kände ni, hann ni så långt som ni hade förväntat er? På ett ungefär, det var någon grej som jag inte hann med. Inloggning hann inte jag med. Nej. Men resten? Jag tror att jag blev ganska nöjd med det jag blev klar med. Det var som att sista veckorna fick jag nog mer gjort än de första. Sista två veckorna fick jag mer gjort än de tidigare åtta. Så att det var liksom alla krav liksom bara blev massakrerade sista veckorna. Så det var fint. Men jag tror inte man ska vara rädd för heller att sätta ribban lite högt också. Jag menar, det är ju inte som så att man blir underkänd på kursen om man inte hinner alla kraven. Utan det viktiga är ju att man har jobbat kontinuerligt liksom, under kursen. Och den iterativa modellen som du sa, Mattias, den är ju, det är ju lite tanken också. Att man får prioritera efter resans gång och se. Det är jättesvårt att tidsestimera. Jag vet inte hur ni upplevde det. Jag tänkte just det där med att uppskatta tiden när man är ganska ny och det är nya tekniker. Hur hamnade ni utifrån den tiden ni trodde det skulle ta att göra någonting mot vad det faktiskt gjorde? Kommer ni ihåg något av det? Det var väldigt olika för mig. Vissa saker blev klara direkt fast jag trodde de skulle ta en vecka. Och andra saker tog mycket längre tid än beräknat. För ni var en väldigt så här rak koppling mellan alltså, hur långt in i projektet. Alltså i början av projektet var allting skulle ta 5 timmar, men tog 15. Och så i slutet skulle det ta 10, fast det tog 2. Liksom. Men det var ju bara för att man lärde sig. Och så. Så att, ja, jag vet inte. Det är svårt i början, det är det helt enkelt. Men man ska inte vara så rädd, tror jag, för det. Nej. Ni har ju kört lite, ja, jag har fått lite mer sällskap. Det är första gången vi är 5 i en vecka. Ja. Det verkar mycket att säga. Bra. Jo, vad tänkte jag på? Nu har ni ju gjort, det är ju lite skillnad mellan det här projektet som ni gjorde i ettan, som var ett individuellt projekt där man jobbar för sig själv och man hade ett liksom, alltså jag hoppas att de flesta ändå gör som du sa, Anna, att man tar något som man är väldigt intresserad av och som man lite brinner för och man får jobba på det på egen tid och man kanske till och med fortsätter på sommaren. Det är ju vår målsättning i alla fall, att man liksom vill fortsätta kanske programmera på det här man gör. Men sen har ni ju tvåan kört projekt och då har ni ju kastats in i det här med kunder och liksom
Hur har det liksom skillnaden varit där och jobba i större grupper och så här? Har det, kunde ni ta med er någonting från de här individuella projekten in i det? Eller, hur känner ni? Det är lite annorlunda när man får göra som man vill mot när man har flera stycken. Sådär. Nu hade vi väl liknande tekniker med Node i vårat projekt. Så det blir lite annat fokus när man får göra precis som man vill. Ja, och då har man väl lite mer koll på alla bitar också. Mot. Ja. Men ni har jobbat väldigt iterativt även i de här kundprojekten, va? På samma liksom, sätt sådär, med kravställning och sådär. Ja. Det blir ju liksom mycket svårare när man är fler på något sätt. Dels så, och så om man inte, att man inte får välja vad man ska göra själv, så blir det som en annan sak. Mm. Så att, jag vet inte, ta vara på det enskilda projektet. Precis. Ja, jo, det är väldigt lyxigt på något vis att kunna göra precis dels det man tycker är kul utan att ha någon annan som ställer kraven. Mm. Och sen att man får välja tekniker och slippa kompromissa med andra. Hur funkar det att jobba på distans i de här lite större grupperna och sådär? Har det fungerat bra eller har det varit ett hinder, har ni känt? Det känns så att jag är ganska van vid att jobba på distans. Lägg av. Det var väl inga större problem? Nej, jag tror inte heller. Jag tyckte inte det. Men däremot, vi hade någon som var campusstudent i vår grupp. Och jag tror det var ovant i början. Mm. Sådär. Mm. Men jag tycker han kom in i det också. Så det är nog en vanlig sak. Och hittar man rätt verktyg och så tycker inte jag att det är konstigt. Vad säger ni annars om, jag menar, det är lite intressant att ha med både ur den här kursens synvinkel, men sen så, jag menar, de här studenterna som läser den här kursen nu, de kommer ju att göra ungefär samma resa som ni nu med årskurs 2 och så här. Hur känner ni inför, har ni några tips inför årskurs 2? För det blir väl en liten abstraktare, alltså kanske har varit väldigt konkret att jobba med teknik under årskurs 1 som avslutas i det här projektet, och i årskurs 2 så blir det ju lite mer abstrakt, eller vad, hur har ni upplevt det? Jag tror väl att det första året vi läste var väl tvärtom. Inte så. Mm. Det var ju mycket mer abstrakt kanske än det andra året vi läste, tycker jag. Ja, ni tycker det har varit mycket ändå. Ja, kanske det. Ja, jag tycker det har varit mycket programmerande i alla kurser. Liksom. Ja. Det här året, det var ju inte första året för oss. Där vi läste iterativ mikroutveckling och databas och så här. Mm. Precis. Och gränssnitt. Jo, jag håller nog med. Det har varit väldigt mycket programmering det har, under hela året. Mm. Men lite mer abstrakt tänk ihopkopplat med programmeringen kanske i år. Ja. Mm. Och nu avslutas allting med att nu ska ni få göra X-jobbet också. Som är lite mer självständigt och sådär. Och det är ni i full gång med nu då. Har ni några... Har vi några... John, har vi någonting? Nu får vi passa på frågan. Det var väl där vi pratade om generella tips inför 2. Jag tänkte på applikationerna ni skrev här i den här kursen. Lever de kvar eller har ni petat någonting mer på dem eller dog det efter kursen? Jag hade någon plan att jag skulle fortsätta med det och det hade varit kul. Det finns i bakhuvudet fortfarande men jag har inte haft tid. Det, tvåan är ganska hektisk. Förvarna om. Ja, din applikation finns kvar men den har inte blivit putsad på något. Nej. Men den ligger live? Ja, men vart vet jag inte. Den ligger på någon maskin och tickar pengar. I molnet. Vem vet. Men du levererade väl Anna till din Raspberry Pi då? Mattias, körde du la upp det på DigitalOcean eller någonstans? Eller var du driftsatte du så småningom? Jag körde Firebase där också. Man kan deploya på de här hosting. Så det var liksom helt Firebase. Mm. Mm. Och vi har väl tjatat lite om att det här att leverera tidigt liksom. Försök få igång applikationerna tidigt, eller vi kommer att göra det på de här handlingsmötena framförallt, att trycka lite på det. Ja, det är väl något man har lärt sig genom kurserna, att liksom sätta upp servern och
ja, deploya första veckan helst. Precis. Det är många som är nervösa för dokumentation och sådär nu. Vad tyckte ni om dokumentationen? Kommer ni ihåg någonting av vi kör ju Wiki då, om ni minns. Jobbar ni likadant i år eller? Ja, vi kommer jobba på ungefär samma sätt. Vi kommer dock att vi har förändrat lite det som heter kravspecifikation, har vi väl tydligare kallat backlog nu då, att man försöker ha en backlog med sina krav i och sådär. Nu är det ju inte kanske jätteoptimalt att jobba i en wiki med det här. Man kanske vill ha ett system vid sidan om som hanterar allt det här. Men vi får se om vi har lite, det finns, vi har planer på att använda Waffle till exempel, waffle.io. Jag tror att var det någon av er som använde det i projektet nu också. Just för att kunna spara backloggen ändå som issues och så här på GitHub och använda GitHub som en backbone. Jag tyckte vi använde ju Wiki nu i projektet också. Och är det tvåan? Ja, precis. Och det, just för löpande text och så funkar det fint. Men sen när man börjar med sån här backlog så är det inte lika lätt att hantera. Nej. Hanterligt. Nej. Det blir lite bökigare kanske med just att få in tabeller och sådana här saker. Lite sådär. Vi ska se lite där vad vi ska göra. Jag har inte hunnit testa det ännu. Det gäller bara att ni får tillgång till era repon där via Waffle. Men om någon där ute känner sig manad att testa, så testa gärna Waffle och se om ni kan koppla upp det mot era repon. För i så fall skulle ni kunna använda det som en backlog, för då läggs det som händer är att det blir issues satta som task. Sen kan man flytta de här så de taggas på lite olika sätt. Jag tror att det kan passa ganska väl till kursen. Vad är adressen dit? Waffle.io. Waffle som i våffla. Ja, precis vad jag tänkte. Det var fint. Nu var det vitt. Här kommer det. Nu ska vi se. Ah, nu kör jag inkognito här så jag kan inte logga in på ett enkelt sätt. Men man får det egentligen. Det är ganska likt Trello till exempel. Eller egentligen alla sådana här system ser ju ungefär likadana ut. Men här kan man då helt enkelt bara dra mellan de här kolumnerna. Om man lägger sitt krav i backloggen och sen kan man flytta in det. Och då, fördelen här är ju att man får automatiskt med om någon annan i gruppen till exempel lägger en in och tittar på ett projekt. Eller någon annan i gruppen, så kan man sätta issues till exempel. Att man har hittat en bugg, så sätter man det som en issue och då kommer den direkt in i backloggen här. Så det kan vara ganska trevligt. Anledningen, vi vill ju helst inte att ni använder externa då. Nu pratar jag inte till dig Mattias och Anna, utan till det som läser kursen. Vi vill helst inte att ni använder ett externt verktyg för kravhanteringen och så där. Helt enkelt för att vi har liksom lite kravet på oss att kunna dokumentera det här i slutändan också. Och arkivera era liksom insatser i kursen. Och då är GitHub det sätt vi vill göra det på. För vi kan automatiskt spara ner alla repon och så där. Och då följer Wikin med till exempel där ni skriver i. Men använder man Waffle så ligger all information i GitHub-repot, så då får vi med oss historiken ändå, så att det är därför det är helt okej. Eller liknande verktyg då som jobbar på det här sättet. Och hittar ni något verktyg ni skulle vilja använda, så hör av er i så fall till mig eller John, så kan vi liksom i så fall godkänna om ni tycker det är lite fyrkantigt att jobba med just backloggen i Wikin, vilket det är, det vet vi om. Det funkar ju ganska bra att jobba med krav och sånt i issues även utan Waffle. Ja, precis. Och även att dela upp det, man kan dela upp det och sätta milestones för varje vecka då som man planerar. Och då kan man genom att bara länka till en länk som filtrerar efter varje milestone kan man liksom få upp alla. Just det. Väldigt snyggt också. Det är också faktiskt ett jättebra tips att göra på. Jag märker dock att min GitHub börjar bli helt, jag har för många, ja. 400 repon eller något från olika, det flödet är helt hopplöst att hålla reda på, så för mig passar Waffle jättebra eftersom det är så lätt att filtrera på vilka repon man vill ha info från och sådär. Men som student kan det nog vara en ganska, alltså det är ju en lite lättviktigare, då behöver man inte lyfta in ett verktyg till, utan man bara sköter det via issues, det är snyggt, och sen länka till, snygg lösning, bra tips. Så det är det att man kan ju stänga issues från commits också. Man skriver closes-numret på issuen, så stängs den automatiskt. Och precis. Blir kopplad liksom mellan. Så att det finns ju massa sådana här som man, om man utforskar GitHub blir det ju då i det fallet. Massa nyckelord som ger triggers så att, som kan göra olika saker.
Jag såg också att man har lagt till nu så att man kan skapa en mall, en template-fil i sitt repo. Så att varje gång man startar en issue så är den redan ifylld på ett visst sätt. Ska man bara fylla i liksom, om man har liksom vissa checkboxer som ska man vara med i varje issue eller så, så kan man skapa en sån fil. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det ska ut, men jag kan leta åt länken. Mm. Nice. Det var ganska coolt. Man får ju försöka hitta ett sätt som både, alltså vi har sagt det tidigare, vi vill ju inte att någon dokumenterar ihjäl sig heller, att man liksom lägger all tid på dokumentation och att det blir svårordat, utan dokumentationen måste ändå på något sätt vara där för att hjälpa en och stödja en. Så håll den väldigt operativ och sådär. Sök hitta en modell som fungerar, för ni kommer ju ha nytta av den, precis som både Anna och Mattias säger, alltså i projektkurs i tvåan och sådär. Ja, vi kommer väl återkomma till det här också när vi intervjuar Linda från LNU.se, hur de har jobbat med backlog och sådär också. Så alltså, försök hålla den, jobba med den på ett smidigt sätt. Hörde ni? Har vi någonting mer, John? Nej. Vi har babblat på. Ja, det är... Det rusar på. Vi får tacka så mycket, tror jag. Jag tror det är bra för dem, eller en trygghet för dem som läser kursen nu, och få höra liksom studenter som har gått kursen och hur man tänker och lite tips. Och där. Jag tror det kan göra en lite trygg i hur man tar sig framåt. Och Mattias skrämde där med att tvåan är tuff, Anna också. Tvåan är tuff. Men jag tror ju att vi faktiskt har skruvat upp tempot lite i ettan till i år, så att övergången kanske inte blir så dramatisk, så att räkna med ett fortsatt högt tempo, så kan vi säga. Du menar att vi bara slappar första året? Nej, inte riktigt, det gjorde ni inte, men vi har skruvat upp det lite, så kan man säga, inte jättemycket tror jag, men en del ändå, kanske höjt kraven lite på mycket muntliga examinationer och så här, som inte ni hade, utan ni hade mer inlämningar och sådär. Nu har vi också kravet på lite mer muntliga redovisningar och sådär som ökade lite kanske. Mm. Bra, tack så jättemycket för att ni kom. Och vi får se vem som dyker upp som hemlig gäst här nästa vecka. Jag har mina aningar, men jag säger ingenting, för det kan alltid ändras in i det sista. Så ni kan väl se vem som är med mig och John här nästa vecka, om någon, eller vi kör det själv. Tack så jättemycket, hörni. Ha en bra vecka. Detsamma. Tack så mycket.